Nu har jag ytterligare en roman i mina händer som är oerhört spännande. Inte minst språkligt, men också en stark historia om utsatthet. Jag kunde direkt komma ihåg och känna igen med Det här handlar om Tove som är 15 år den här tiden i slutet av högstadiet och också ett hem där det inte finns nån trygghet överhuvudtaget. Hon lever med en pappa som inte är mycket att hålla till handen. Och, eh, mamma har försvunnit och så kommer stora syster hem som inte alls borde vara där. egentligen. Ja, det är helt enkelt inte tryggt någonstans. Mirja Unge eh, har skrivit den här, Jag går och lever. Välkommen hit. Ja, tack. Du, jag tänkte faktiskt börja med att läsa några rader. för Du har ett så oerhört speciellt språk som är så fascinerande. De första raderna i den här boken lyder så här. Hem till mig kommer ingen. Det är knappt så jag kommer dit själv. Men ibland är jag tvungen att gå hem. Jag hör farsan böka ner i källan. Håll dig där nere, för fan. I källaren hänger blå lakan för fönstren och det står kartonger och staplar och saker och gamla madrasser. Det är väl någon glödlampa som hänger i någon sladd och försöker lysa. Han gillar inte att man rotar där. Hålla på och rota? Vad fan ska du... Ner hit och göra... ja, Det är bara ett exempel på ditt väldigt speciella språk. Mm. Hur eh, kommer det sig att du rör dig hela tiden i samma typ av temat, för det Det gör du faktiskt? Det här Utsatthet, att vara tonåring. Mm. Man har liksom ingenstans att gå där det känns tryggt. Nej. Eh, ja, men jag har väl rört mig lite andra teman också, kanske. Men... Jag återkommer i den här boken till det igen. Och Att jag just gör det nu tror jag har att göra med att jag har en viss distans till den här tiden. Också till den här högstadietiden. Jag började egentligen på ett annat projekt först men sen så kom den här, Toves ton, som var väldigt stark och den trängde ut den andra rösten. Men det började nog med att jag Läste gamla anteckningar från den här högstadietiden och kom rakt in i den vardag som vi tjejer hade då av väldigt mycket sexuella övergrepp i skolan eh, dagligen. Och jag gick i en väldigt kaotisk klass och vi talade väldigt mycket om att det var rörigt och, och var mobbing och det ena med det andra. Men vi nämnde aldrig de sexuella övergreppen. Det var liksom ingen som... Det fanns inte ord för det. Vi tjejer gick ju inte till lärarna och berättade. att det här har hänt med min kropp idag. Liksom, eller, och Lärarna tog inte heller det här i sin mun. Så att Den här erfarenheten som vi hade, det fanns liksom inte ord. Det, fanns ingen, det var inte benämnt på något sätt. Mm. Jag tror att jag först nu, liksom efter 40, kanske kan känna att jag, kan, jag ville försöka formulera den här erfarenheten, sätta ord på det. Nu är det ju speciellt med Tove. Ibland tänker man att hon lever i en liten stad och eh, i ett hem där man inte känner någon trygghet och så beskriver den här miljön i skolan. Mm. Eh, och Då känner man... Varför, hur, hur ska hon liksom klara sig i det här? Men hon blir någonstans inte ett offer ändå, känner jag när man läser. Ja, Vad skönt att du säger det. Ja, hon har någon kraft på samma gång. Mm. Ja. Jag tycker det är svårt att säga själv. Jag har inte, den har inte fått några recensioner än, för den har inte haft recensionsdatum än. Så jag tycker det är spännande att höra Varför det. tycker du det skönt att jag säger att hon inte är ett offer? Att jag, uppfattar det så? Nej, men jag har nog känt att jag är rädd för att den är för mörk, mm. eh, faktiskt. Det man direkt ja. kan känna igen, som jag kunde i alla fall, jag ska mm. inte säga man, för när jag läste det är ju att att det här var en svår tid. Ja. Hur man både ska hitta sin identitet mm. man ska ha jättebra betyg för att klara sig vidare och komma in på gymnasiet mm. och samtidigt ska man hantera allt som händer runt omkring. Mm. Mm. Syskon handlar också om. Ja, det handlar om. Eh, det kunde ju vara systerskap. tryggt. Jo. Eh, jag har nog velat nyansera eller undersöka den relationen också. Jag tänker mig att... Eh, eh, Syskon lever man ju så väldigt nära. Med. Man kanske sover i samma rum flera år och man eh, lever ihop väldigt tätt. Och Har man då syskon som eh, kanske inte mår bra eller som är väldigt dominanta så anpassar man sig efter de här syskonen hela tiden och eh, hur det påverkar en. Mm. Hela ja. livet? Ja, hela livet. Mm. Du, Ditt språk det poängteras... Nu har det inte varit några recensioner men det kommer säkert Nej. att tas upp. Du skriver så speciellt. Mm. Hur för, liksom, blev det så här, ditt språk? Oh, det vet jag ju inte egentligen. Jag kan ju bara liksom fundera. I, jag ville ju bli poet från början, mm. så att jag skrev mycket poesi när jag var ung. Sen övergick jag till prosa. Det var nån skrivarkurslärare som, <laughs> som såg att min prosa hade en styrka som inte poesin hade. Liksom. Så att, men jag, jag kanske har fört över poesin i prosan. Jag, jag känner ju mycket en rytm och en puls när jag skriver. Mm. Jag kommer in i ett flöde och en sorts, äh, ja, en sorts äh, sång, kanske, eller en musikkänsla. Så dramatik är ju också någonting som, ja. som man tänker direkt på. Ja. Jag, tänk, jag, jag tänker också att det här språket, det första jag läste och det du beskriver, att du hittade anteckningar från den här tiden. Mm. Det är nästan så att det är... man känner nästan att det är den här, de här anteckningarna som är... Mm som du använder i språket? Ja, alltså, an jag har ju gjort fiktion av det här, så att mm. är en sorts, äh, av, eller en sorts äh, inspiration. Eller kan man säga. Mm. Äh, och Jag tänker att... Äh, jo, jag har ju byggt upp en, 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 en ny värld, en fiktiv värld mm. med de här an anteckningarna i botten. Men det fanns en, en ton, eller en, en sorts äh, livsinställning som jag gillade i, eller som jag försökte fånga upp i anteckningarna. Och det är liksom att en stor känsla av att vara instängd i det här och jag ska bara överleva. Liksom. Som jag också försökte få mig i titeln, där, som jag går och lever. Att det, hon, hon upplever inte att det finns nån utväg. utan det här, och inte, Hon går inte liksom och klagar över sin situation. utan hon, Det här ska hon bara genomlida, eller genomleva. Det kunde du inte känna, för det är väl det du har, svärtan i det här att att man undrar själv hur man överlevde, tänkte jag, när, mm. när man läser det här. För det är så mycket man både ska prestera och samtidigt överleva i de här väldigt märkliga miljöerna. Mm. Du ska ju vara liksom, finna någon slags trygghet någonstans men det är nästan, i den här boken är det så att det nästan inte finns. Det finns Nej. vänskap. Jo, och alltså den fysiska kontakten är ju hotande hela tiden. Men det mm. finns en sorts vänskap, känner jag, ändå, mellan, mellan tjejerna. Mm. En närhet som är ofarlig. Och... Vad, vad tänker du på de här övergreppen? Du sa du gick i en klass som var stökig och det hände mm. i skolan nästan varje dag. Mm. Fanns, var det någonstans man hade möjlighet att gå och berätta om det här? Nej, men jag tänker att just det som är intressant att det, det fanns liksom inte ord, det, fanns, det var inte benämnt. Liksom. Det, som, det som vi dagligen upplevde, de här tjejerna i den här klassen... Jag tror att många känner igen sig det, i den känslan. Skam. Alltså Skam det är egentligen ja, att, jag som har framkallat att ja. det blev så här. den här situationen. Mm, Ja, många olika känslor. Men också det hur det är liksom att gå från att vara ett barn och en flicka och att vara mm. som i sin kropp och leka och springa runt till att bli tonåring och plötsligt se sin, sig själv utifrån och uppleva att eh, ja, men min kropp kanske är till för andra att eh, ja, men titta på eller kommentera mm. och ta på. Och, och den, eh, den vändningen av blicken från att vara inne i en själv till att bli tonåring och mm. att den liksom kommer utifrån. Och så kommer den mitt i det här me too. Diskussionen? Ja. <laughs> jag skrev ju den här långt innan. Ja. Men jag i vintras läste jag ju de här skolinläggen. Ja. Och det var ju fruktansvärt. Ja. Det var ju som att läsa rakt ur mm. min roman. Jättespännande och otroligt fascinerande språk och berättelse. Mm. Tack för att du kom hit. Mm, tack.